Tack så börja. Kul att se så pass många på påsken som alldeles strax kommer. Det är klart att Långlar är så pass roligt så det är klart att ni vill vara här. Lite praktisk information till att börja med. Men sen kommer vi ganska snabbt över på svängningar och geometrisk optik. Svängningar är det enda som inte täcks speciellt bra i boken, så följ med på de här genomgången och gör uppgifterna, det jag kallar kapitel 0. Så för övningarna så är det kapitel 1 var det vi gick igenom förra gången. Kapitel 0 kommer vi igenom nu och börja lite på geometrisk optik. Så ändringen i år jämfört med tidigare år, det har varit lite mer svängningar. För det är ändå så pass grundläggande för vågor att någonting svänger. Och minskat ner geometriska optiken motsvarande. Det var bra. Jag säger att de flesta har hunnit teckna sig i laborationsgrupper och övningsgrupper. För att ha lite rent praktiskt så vi behöver inte ha hur många laborationsgrupper som helst. Det blir bra svårt. Och det var några schemakrockar. Så det passade väldigt bra. Så jag plockade bort två av Pianas laborationsgrupper, nummer 1 och 6. Ett gjorde jag innan ni kunde teckna. 6 var det ingen som hade tecknat sig på. Så grupp nummer 6 kommer att finnas kvar som en buffert om det skulle vara att ni är väldigt sjuka och vi måste samla upp er på slutet av någonstans. Det är givetvis okej för Pia att läsa tillsammans med FA också. Det går att hoppa in i de grupperna om man skulle vilja byta. Men ni har lite tid till. Det är inte alla som är tecknade i laboratoriet. Så är det några problem så hör av er. Det kopplar också till vilka övningsgrupper ni tillhör. Av någon anledning så saknades två tidgrupper. Jag har sagt till schemaläggarna att lägga till dem i övningsgrupperna också. Övningarna är en två timmar övning. Då skulle det vara att ni inte hinner färdigt och det är plats efter att ni får gärna sitta kvar och räkna med. Det är bara att alla inte kan komma samma tid. Så försök till början med hålla efter de här tiderna. Men behöver man byta någon gång så är det helt okej att göra det. Det blir bara väldigt tråkigt för er själva om alla kommer med samma övningssituation. Jag ska gå igenom lite CQ-kommentarer nästa vecka när vi är igång. Men det här är en av ändringarna vi har gjort. Inlämningsuppgifter. Vi har städat upp. Vi fick ordning på lägret nu i förmiddags. Alltså, nu ligger pdf-erna inte riktigt lika mycket hyllombuller som tidigare. De ligger och sorterar efter inlämningsuppgift, projekt och så vidare. Så ni hittar. Jag hoppas att ni verkligen hittar rätt på lägret nu och hittar till de uppgifterna ska. Det är ganska snart. För att inte överlappa för mycket med projektet och kollidera med projektet så är det bra om ni kommer igång med de här inlämningsuppgifterna. MATLAB tycker ni om allihopa va? Ja, det är jättebra. Här ska ni egentligen få använda MATLAB till några riktigt kul problem. Det är faktiskt roliga fysikproblem där ni får använda MATLAB. De är inte jättelätta så använd tiden. De här tillfällen är när vi har datorsalen och där är handledare i datorsalen. Det kommer vara jag eller det kommer vara Nemen som kan hjälpa er till rätta. Men det är ännu bättre om ni provar själva och hjälper varandra. Sättet ni redovisar är i salen den 7 april och den 14 april. Och i princip ska ni kunna visa ett fungerande program. Det är det ni behöver göra. Så ingen rapport, ingenting. Bara visa ett fungerande program. Att vi ser att ni förstår vad det här faktiskt gör. Så skriv inte alltid i prompten och sånt där, utan skriv en liten M4-skrift som löser problemet så att vi kan gå igenom det mer. Vi kommer att vilja ändra parametrar och ändra brytningsindex och se vad som händer. Men det är lite tajt med tid så vänta inte för länge med att komma igång med de här. Det brukar vara gott om tid att få hjälp här i början. Det är inte så många som är där. Att vänta till den 7 och be om hjälp är lite svårt. Så kom igång med de här inledningsuppgifterna. För Piarna, vill ni göra det här? Jättebra. Hör av er till mig innan ni börjar. I så fall, vill ni ha en och en halv HP extra så får ni göra de här två inlämningsuppgifterna och projektet. Och så bara lär ni ner på hemsidan och gör dem för att det är så kul. Men det är de två. Är det några frågor om inlämningsuppgifterna? Det är som sagt, det är obligatoriskt för FA:na. Valfritt för Pia.
Det är som en möjlighet att egentligen få använda mattan till något roligt. Projektet, nästa sak som vi måste... där har vi lite längre tidsband, där kör vi hela läsperioden. Men för att vi inte ska göra allting i sista sekund så har vi lite ett par hållpunkter som ni måste checka av. Den 1 april ska ni ha sagt till mig vilken grupp ni vill vara och vilket projekt ni vill vara. Känner ni er helt ensamma och inte vet vilken grupp eller har någon, så skicka ett mejl till mig så försöker jag hjälpa till att para ihop er. Det bästa är om ni kommer överens själva om en grupp på helst 4 personer. Men det är svårt att vara en grupp på en person, det blir lite dåligt teamwork i samma fall. Så det var lite fler, men helst 4 är bra. Och hållpunkterna ni ska, ja, det kommer ge sig. Vi har ändrat det lite tidigare, förra året så hade vi, skulle skriva manus och skulle granska dem, det var ganska svårt. Så nu ska ni istället beskriva projektet och pitcha det för den andra gruppen och diskutera vad man kan göra på olika sätt. Jag lovar att fixa popcorn och lite någonting, det löser jag. Men det är ganska långt kvar till den 23 maj. Här är 30 olika projektförslag, de ligger också på Lävet Lund. Ni får jättegärna välja av de här. Vill ni ha någonting annat som ni tycker passar bra till kursen, så hör av er till mig. Så kommer vi överens med er. Då kan vi säkert. Ja, det finns kameror att låna. Ja, liten, den höghastighetskamera som jag hoppas att någon kommer jobba med. Eftersom svängningar är ganska nytt i år på den här delen, så det är jättebra om ni någon vill använda svängningar och beskriva den, ha med resurs till 18 eller någonting. Men ta det här som förslag, titta igenom. Och när ni känner att ni är en grupp som har valt ett projekt, så skicka ett mejl till mig så vi lägger upp det. Jag tror det är en grupp redan som har valt 3D-bio och beskriva hur det fungerar. Det är ganska tacksamt att göra en film om 3D-bio. Men se det här mer som förslag. Lite beroende på vilket projekt ni väljer så får ni olika handledare på. Tycker ni det ska bli kul med projekten eller det känns bra som shit, en sak till att göra? Kul, det är bra projekt. Det var jätteroligt. Sen får vi se om... jag kommer inte lägga upp dem offentligt. Det får ni själva välja. Sen kommer jag gärna diskutera mer, för de blev så pass bra i fjol. Jag tror de kommer bli så bra i år. Jag gärna vill använda dem framöver också. Men det tar vi med senare grupp för grupp. Jag kommer också prata mer om tentan senare. Det är så tråkigt, det ligger långt fram i juni. Men tiden går fort. Vad som är viktigt är att ni får ha boken med. Så lär. Ni är bekanta med boken. Använd boken på räkneövningar, evakuationer och använd den hela tiden så att ni hittar i den. Tror inte att ni kan knäcka upp den på tentan och lära er. Jag får klara att tentan, det fungerar tillbaka. Får vi skriva och ha oss i boken? Skriva av er. Det är din bok. Därför får ni inte ha formelsamlingar eller annat mer, utan ni har med boken, min räknare och penna. Får vi skriva upp formler, formbok? Skriva på dig. Ja, kläder du i din bok. Så använd boken som det är en bok man ni ska använda sen. Jag vill inte... Alltså tentan är bara ett, jag vet att den är ganska viktig för er, men det är bara ett av alla de, vad ska man säga, lärdelar av kursen. Och hade jag köpt en bok så är det klart att jag hade velat använda den, och ska jag lösa fysikuppgifter så vill jag ha min bok. Så. Ja, så inget konstigt, det funkar faktiskt. Det är frågor om bok. Har ni alla har lyckats hitta bok? Ja, jättebra. Nej, nu första året har det funkat. Alla år har det varit, de är slut. Överallt är de slut. Klubb Sigma och på Adlibris och vad som helst. De har ju till och med haft rabatt på den jag har då på mindre än 200 spänn på boken. Så det börjar bli överkomligt pris också. Jag hoppas alla hittade det.
svenska. Jag kommer lägga upp lavationsinstruktionerna i eftermiddag. Inför varje lavation så läs ni igenom lavationsinstruktionerna noga. Det kommer att finnas template och ni skriver rapporter. Det kommer att finnas en beskrivning vad ni ska tänka på. Och det kommer att finnas lite uppgifter som ni ska förbereda inför lavationen. Har ni de väldigt tidiga lavationerna så blir det ut med en god tid. Det är klart att jag handlar förstå att det är svårt att titta på Fanelli-faktorn om man inte har läst Fanelli-faktorn. Men i så fall så får ni lägga lite mer tid för att läsa igenom ordentligt. Och försök i alla fall. Kommer ni dit och inte har löst en enda förberedelseuppgift och säger ojsan, så får ni gå hem. Men har ni verkligen försökt inte lyckas, det är skillnad och det tror ni förstår också. Har ni bara jobbat med uppgifterna så är ni ju rätt så väl förberedda på lagplåvar. Bra, jag tror det var det med det praktiska. Vi ska komma igång med lite fysik då också. Ni kommer att känna igen en del av det här, hoppas jag. Men det är uppvärmning inför resten och ett sätt att få samma begrepp. Ni har säkert tittat på svängningar. Men ni har pratat om det på olika sätt. Det viktiga när vi har en svängning är att vi har någon form av återförande kraft. Så huvudordet här är återförande kraft. Går det bra att se den gröna pennan? Så vi har en fjäder och vi hänger ut en liten vikt, precis som den här. Och den kommer ju dra ut fjädern och sen kommer den hänga vid någon slags jämviktsläge. Om vi inte påverkar den här så har vi ett jämviktsläge. Där den hänger ut, den hänger stilla. Kalla ilet upp och ner. Men vad som händer här är att om vi drar ut den här nu, vi flyttar ner. Drar ner vår vikt hit. Så kommer vi få, ska vi se. Då kommer vi få en kraft som vill tillbaka till jämviktsläget. Och tvärtom, om vi trycker ihop den. Så vi har en kraft. Jag trycker här på andra hållet. Och de krafterna beror ju på fjäderkonstanta. Det är ett minustecken på alla rätt på riktningen. Och det är det som brukar kallas Hooks lag. Om man tejer ut eller trycker ihop så får vi en motriktad kraft. Det var inte så märkligt. Vad som händer nu är att det här börjar svänga. Om vi släpper den här med en kraft så kommer den nu vilja dra tillbaka. Fram och tillbaka. Den kommer svänga upp och ner här. Nu glömde jag min lilla fjärra. Och vi vill beskriva hur den här rörelsen ser ut. Och ska man beskriva en rörelse så är det alltid bra att börja med Newtons andra lag. Vi har kraften, det är lika med massan på acceleration. Ni kommer att få två varianter hela tiden. Antingen så börjar man med Newtons andra lag, då beskriver man en rörelse. Eller så studerar man energibalans. Ser hur mycket energi trycker vi in i systemet och var tar den vägen. Jag kommer komma till det också sen. Vi börjar med Newtons andra lag. Där har vi ju en acceleration som ges av derivaten av hastigheten. Vi har en hastighet som är derivaten av position. Vi försöker få ihop det här till en ekvation som beskriver hela rörelsen. Det vill säga accelerationen är andra där borta. Och läget avseende på tiden. Och vi skriver om kraft som en massa en andra där borta. Det ska jag helst vara lika med den här kraften. Det är den här kraften som påverkar. Tyngdkraften är ju fråntagen, den har vi balanserat ut så den är där hela tiden. Utan det är den här kraften som kommer att påverka hur objekt rör sig.
Så där ska vi lika med minus k. Kommer i. Och vi får. Vi får en ekvation som beskriver oss och ser det. Andra derivatan plus någon konstant k. K genom m. I ska vara lika med 0. Så här har vi vår differentialekvation som beskriver hur rör sig vår massa som har kunnat tiden. Nu puttar vi inte på den, vi dämpar den inte, utan det här är det absolut enklaste fallet. Den kommer bara röra sig hela tiden upp och ner. Så vad? Det tror jag. Ni kan, vad är lösningen på en sån här, den här ekvationen? Om ni inte känner till lösningen på den ekvationen, så vad är lösningen på det här systemet? Det är fördel med differentialekvationen att man kan ju gissa lösningar och så testar man sig fram lite. Men det är bra att komma med en någorlunda kvalificerad gissning på vad det är innan man börjar räkna. Vad är det här för lösning? Sinusfunktion. Jättebra. Vi vill hitta en lösning på det. Hur rör den sig? Upp och ner. Vad är den som funktion av tiden? Det är någon form av sinusfunktion. Den kommer att ha någon form av ytterläge, den kommer att ha någon amplitud. Det vi kallar A. Den kommer ju förhoppningsvis vara som funktion av tiden. Här sätter vi in en konstant omega. Och det kan faktiskt vara en konstant här inne också. Jag kommer tillbaka till vad är alfa för någonting. Det här borde ju vara en lösning på den här ekvationen. Och man kan alltid, det är som sagt, det är det som är bra med den här ekvationen. Man kan alltid testa och se om det fungerar. Det är en bra uppgift för oss själva också. Ni deriverar den här nu två gånger. Behöver jag ta alla leden? Fördelen här med sinusfunktionen och sånt och två derivator är att om man som jag aldrig kommer ihåg minustecknen, alltså där har man två gånger så kommer man i alla fall ut ett minustecken. Vi kommer ha amplituden kvar. Det kommer ha ett minustecken ut från den ena av derivatorna. En amplitud inom derivatan. Omega 2. Och sen har vi sinus omega 3 plus alfa. Det vill säga det här, det enda som har hänt är att vi har fått ett minustecken, vi har fått omega 2. Och resten är tillbaka till samma funktion igen. Två gånger där vi har en sinusfunktion så är vi tillbaka till vår sinusfunktion. Så vi har vårt y av t. Men det ska ju stämma överens med här. Vad är det här då? På något sätt vill jag få fram vad är k här och m i förhållande till omega. Vad är vårt omega i den här? För omega är det jag står på in. Vi får ett annat uttryck. Och vi har minus m omega kvadrat i av t. Det var lika med minus k i av t. Det vill säga det här är en lösning om omega är lika med ta bort minustecknen. Roten nu. Gå igenom igen. Så den här ansatsen att det här är en lösning, det stämmer. Förutsatt att omega faktiskt är ges av det här. Så då har vi helt plötsligt fått fram någonting av vad är omega. Och här har vi vår amplitud. Vi har omega, som jag kommer att kalla vinkelfrekvensen. Och vi har alfa, som är en faskonstant.
faskonstanten säger ju någonting om vad var tiden när vi drog ut fjädern, när släppte vi fjädern, vad var klockan precis när vi släppte den här, vilket läge började den i. Så det är bara ett skift av vad är den här. Lite fler sådana här storheter. Det är en periodisk funktion. Och det innebär att den upprepas efter någon tid. Som vi kallar stora T, periodtiden. Men det är också en sinusfunktion. Den upprepas ju om man lägger till 2π. Om man lägger till en fas som är 2π så upprepas den också. Bara försöka få fram lite kopplingar mellan saker ni känner till, saker vi använder och hur alla de här hänger ihop. Vi kommer att använda de här ekvationerna om och om igen, så det är en bra grund att kunna ordentligt. Så det upprepas efter t, det upprepas efter 2π, det vill säga sinus av omega t plus stora t, det var konstant, skriver lika med sinus omega t. Det är precis det jag sa. Antingen om vi lägger till tidens stora t eller om vi lägger till fasen 2π. Och tittar man vad det här betyder så betyder det att vinkelfrekvensen gånger periodtiden måste vara lika med 2π. Eller att periodtiden är lika med 2π delat med vinkelfrekvensen omega. Det här kanske ni är mer vana vid som frekvenser. Jättegärna frekvenser. Så kopplingen mellan vinkelfrekvens och frekvens är helt enkelt att omega är lika med 2πf. Och när vi mäter frekvens så mäter vi det i hertz. Och när vi mäter omega så mäter vi det i radian per sekund. Eftersom radian är enhetslös så är det samma sak, så det blir lite förvirrande ibland. Men det är det här som är skillnaden på vinkelfrekvens och vanlig frekvens. Känner ni till vinkelfrekvens? Eller känns det lite lagom sådär tyst här? Efter den här kursen kommer ni känna till vinkelfrekvens. Men det är verkligen bara det är den här kopplingen som gör det. Hur många varv har vi snurrat i ett diagram? Eller hur många radianer har vi snurrat i det? Det är skillnad mellan. Kristina, som jag har mycket vid, hon kallar det för vinkelhastighet. Okej. Vad ska jag säga? Vi kallar det vinkelhastighet. Jag tror inte det är för att vi använder samma beteckning. Ja, men då blir det nog. Det kommer att ge sig. Jag har försökt sammanfatta de här i anteckningarna som jag lägger ut på hemsidan. Om ni tittar på den här när den rör sig upp och ner så kommer den ju att pendla mellan ändlägena. Och amplituden är avståndet från 0 ut hit. Det vanliga felet är att man mäter avståndet mellan från faktor 2 och 5. Periodtiden är hur lång tid det tar innan vi är tillbaka i exakt samma läge. Så att både positionen och derivatan är densamma igen. Och den här fasen, alfa, det handlar helt enkelt om var börjar vi? Det är bara, när släpper vi loss den här? Thank you.
det här fallet när du har klart pris så väntar man en period till att släppa loss den, så gör det ju liksom ingen skillnad. Men de kommer svänga likadant. Det kommer också bli viktigt. Det börjar se ut som en våg. Det är faktiskt ingen våg. Det här är bara en sväng. Det här beskriver hur rör den sig som funktion av tid. Man skulle ha haft tid på den här axeln sedan har fått hela bort. Det kommer att ge sig när ni räknar av lite. Vi ska få en uppgift. Jag löser en uppgift innan vi tar paus. Läs igenom den först och fundera lite. Prata gärna med grannen, för den här är en kul uppgift som är lite lurig. Men ta någon minut på att läsa igenom den.